Med det sagt så ska vi nu prata om jämställd etablering och matchning från dag ett. För mellan 2018 och 2021 bedrev Arbetsförmedlingen projektet jämställd etablering. Syftet var att implementera metoden matchning från dag ett och att utvärdera den. Projektet är avslutat och vi ska lyssna på Petra Ornstein från Arbetsförmedlingens analysavdelning som är här för att berätta om vad de har kommit fram till. Så välkommen upp på scen, Petra. Tack så mycket. Just det, det är jag som klickar. Ska vi se. Hej. Så det här är alltså ett projekt som är avslutat nu. Men vi som jobbar som forskare i projektet, vi fortsätter ju jobba med det. Och tanken är ju att vi ska publicera rapporter om våra deltagare, om hur den här insatsen och hur det går i ganska många år framöver. Det har ju varit ett verksamhetsprojekt där vi har försökt matcha våra målgrupp så bra vi bara kan. Vi har jobbat med riktiga människor, så det har varit fokus har varit på verksamheten. Men vi har också lagt upp det som en randomiserad försöksverksamhet så att vi som jobbar som forskare som projekt, vi har samarbetat med specialister och verksamhetsfolk för att nu i efterhand när projektet är avslutat, då är ju inte verksamheten i fokus längre, utan då är att kunna berätta om funkar det här. Ska vi göra verksamhet på det här sättet? Det är det som är centrala frågan nu i åren framöver. Så vi har kört det 2018 till 2021 och vi har kört det i hela landet på alla ställen där det finns nyanlända med flyktingbakgrund i större mängd för att kunna se funkar det här under olika arbetsmarknadssituationer. Och vi startade och började planera för det projektet efter att det hade kommit väldigt mycket folk från Syrien till Arbetsförmedlingen. Och det var en liksom jättecentral fråga. Men vi har gjort det här på hela den här målgruppen också för att kunna generalisera resultaten till nyanlända, till människor med flyktingbakgrund som har varit längre tid i Sverige. Att kunna ha en ganska bred ansats till för vilken... att sedan den här insatsen kan funka för en målgrupp som fortfarande är väldigt stor. Även om vi inte har just den här liksom Syrien-invandringen just nu. Och vi har lagt upp det då på ett sätt som ska göra att vi verkligen kan ta reda på vad är vårat bidrag. Alltså inte bara hur har det gått för de här personerna, utan har vi hjälpt dem och hur mycket. Så vi har frågat... Vi frågade ungefär 9 000 personer om de ville delta. Sen var det 7 000 personer som tackade ja till att vi fick följa dem följa deras väg till arbete i data. Och bland dem så slumpade vi vilka vi kunde erbjuda insats. Då har vi då, som verksamhetsprojekt haft knappt 4 000 som vi har jobbat med. Men den andra gruppen, de som vi inte erbjudit insats, men som sagt, ja, ni får följa oss i data. De är ju ur utvärderingsperspektiv, de är precis lika viktiga för oss. Och vi har en målgrupp som står väldigt långt från arbetsmarknaden. Det var viktigt att titta på hur det går för kvinnor, att se, kan vi hjälpa utrikesfödda kvinnor? Så vi har haft ungefär hälften kvinnor. Och det har varit viktigt då att kunna ha en insats som kan funka för alla, att man inte behöver säga, men vi tar de som står närmast arbetsmarknaden eller vi väljer ut de som är redo. Och hälften i vår målgrupp saknar gymnasieutbildning. De står sammantaget väldigt långt ifrån arbete. Och vad vi kan se då 1,5 år efter att man har tackat ja till att vara med i insats och sen då startat upp, det är att nästan hälften, 44%, om vi gör ett nedslag då 1,5 år senare, då är nästan hälften i arbete. Det är resultatet. Och det känns för den här målgruppen som står så pass långt ifrån arbetet att det är ett väldigt bra resultat. Men resultatet, det här kommer jag prata om mer under de här minuterna, det är ju huvudsakligen individens förtjänst. Det är individen som letar efter resurser och som tar sig till arbete och som kämpar för att skapa sig ett liv i Sverige. Och det som är viktigt för oss, det är att veta hur mycket kan vi hjälpa dem. Det är inte resultatet, utan det är skillnaden i resultat mellan de som vi faktiskt har kunnat erbjuda insats och de som också tackade ja till att vara med och att vi fick följa dem i data, men som vi inte hjälpte. Och det här är en ganska viktig skillnad att tänka på och att
när ni jämför det som jag kommer att prata om nu med andra projekts resultat, att ofta så kan man bara prata om resultatet. Man säger vi har haft ett jättebra resultat. Och jag tycker att 44% för vår målgrupp som står väldigt långt ifrån arbete och är helt, de har varit max 4 år i Sverige. Många har inte ens gymnasieutbildning. Och så. Det är jättebra resultat. Men det är inte ett argument för att man ska jobba med den här insatsen. Då måste man prata om insatsens bidrag. Och det är väldigt få projekt som kan göra. Då måste man lägga upp det så här så man inte erbjuder alla. Man måste hitta ett sätt att kunna skapa jämförbarhet. Så kort, vad är det för metod? Vad är det vi har gjort? Vi som la upp det här från forskarsidan, vi hade tidigare utvärderat SIUS, Arbetsförmedlingens Support and Employment-insats. Vi hade fått väldigt, väldigt bra effektskattningar utav det. Alltså vi kunde se att SIUS är bra. Vi tittade på om det hjälpte unga med aktivitetsersättning. Och nu hade vi en ny målgrupp som var jätterelevant efter den här flyktingvården. Och flyktingvågen, vi var väldigt inspirerade av den här place and train-ansatsen som man har i SIUS. Att man försöker få ut folk som står långt ifrån arbete på en arbetsplats. Man tänker inte att vi ska rusta dig först och se att du klarar hela arbetsmarknaden. Utan man försöker hitta en arbetsgivare och matcha ihop med den här personen. Så personen är så motiverad som möjligt och arbetsgivaren säger men jag tror att den här personen kan erbjuda mig någonting. Och sen så får den personen rustas på en arbetsplats. Och man försöker stötta upp och se till att det funkar, den kan hålla sig kvar där. Och då kanske det inte någonsin behöver funka på hela arbetsmarknaden för den här personen. För den kan ju bidra till samhället då och känna att den är med ändå. Men det kan också vara så att den personen kan ta sig till ett annat arbete senare. För att den har fått träna på en arbetsplats. Och inte minst för gruppen nyanlända som kanske har massa med sig. Som inte alls kommer nödvändigtvis med en funktionsnedsättning eller som oskrivna blad och sånt. Utan snarare har lyckats ta sig genom hela Europa. Det kommer med en resumé. Men som kanske inte har koll på svenska och inte har ett svenskt nätverk och så vidare. Så kan det vara otroligt värdefullt att vara på en svensk arbetsplats. Så det var vad vi hade i bakhuvudet. Och så hittade vi Aisha Andersson som hade tagit fram metoden matchning från dag ett. Som verkade svara mot det här. Som var en support and employment liknande insats. Men utformad då för att passa nyanlända och särskilt för att passa då nyanlända kvinnor. Man startar med en kartläggning med fokus på vad vill och kan du. Med fokus på helheten. Vi ska kunna matcha folk som inte har formell kompetens. Och med fokus på deltagarens motivation. För det här kanske är folk som inte har yrkesarbetat förut. Som har stort familjeansvar. Där man behöver hitta. Men vad är det som gör att du kan ta ett steg närmare arbetsmarknaden? Sen kartlägger man arbetsgivaren på samma sätt. Så vi hittar arbetsgivare som vill rekrytera ur vår målgrupp. Och så försöker man matcha ihop, göra en så bra matchning som möjligt och fokusera på de individerna som inte på egen hand kommer komma ut i arbete. Så att man matchar den som har, lägger mest resurser på den där vi tror att resurserna kan ge mest värde. Det är väldigt få i etableringsmålgruppen som har en funktionshinderkod. Det är otroligt få kvinnor som har det. Och bland kvinnor är det väldigt lätt att man ser att den här personen är inte motiverad, vill inte arbeta. Man börjar fundera på vad ska vi ställa för krav och hon skriver ut sig från Arbetsförmedlingen. Det är väldigt viktigt att inte ha en approach som gjorde att våran målgrupp skulle skriva ut sig från Arbetsförmedlingen. Vi satte in rehabiliteringsinsatser parallellt vid behov. Vi kan också se, och eftersom det här vi har en forskningsupplägg så kan vi också se att sannolikheten att få en specialistkontakt och sen att få också en funktionshinderkod, den ökar markant och särskilt bland kvinnorna i vår målgrupp. Så att vi har en underdiagnostisering eller underidentifiering av funktionsnedsättning bland kvinnor som då är motiverade till att få ett jobb. Och det gick att jobba med den här målgruppen. Men det var en väldigt viktig del för att möjliggöra för handläggarna, för våra arbetsmedlare att säga att vi kommer fråga alla om att de är med. Att då också säga att ni har stöd för att kunna koppla på rehabiliteringsinsatser om det behövs. Här är bara ett kort bild av hur en sån här introduktionskartläggning kan se ut. Man försöker fånga den här personen, motivation och kompetens på alla fronter. All right, nu ska vi prata om resultat.
Men framförallt ska vi prata om vårt bidrag då, och det är det ni ser. Det här är inte resultatet, det här är skillnaden i resultat mellan de vi har erbjudit insats och de som vi inte har erbjudit insats. Och så har vi tittat då, ska vi se om jag kan göra så här. Det här är tid då, här erbjuder vi insats eller inte, och sen så går det 1,5 år framöver. Och man kan se att efter sådär 3 månader så börjar vi se en signifikant skillnad. Det här är gråa, det är ett sådant säkerhetsintervall. Vår bästa gissning är att den faktiska skillnaden är den här mörkblå. Men vi känner oss trygga med att skillnaden ligger någonstans i det gråa. Allting är alltså en bra bit ifrån noll. Det här har vi har gett ett bidrag. Och forskningsdesignen möjliggör då att tolka de här skillnaderna mellan grupperna. De är helt jämförbara, det är bara slumpen som skiljer åt dem. Vi tolkar dem som effekter av vår projektverksamhet. Vi tror att mycket handlar om den här metoden, men vi kan inte säga att det är effekter utav matchning från dag ett. Vi kan bara titta på paketet som helhet. Men matchning från dag ett, att vi jobbat precis på det här sättet, är en väldigt viktig del. Och 8 procentenheter ungefär hamnar det på. Det är, om vi jämför med den här 44%, så är det någonstans över en 20-procentig relativ skillnad. Alltså skillnad för individens liv. Så många fler är i arbete. Och när vi tittar då uppdelat på grupperna så får vi lika stor effekt för kvinnor som för män, och för de som står långt ifrån arbetsmarknaden som de som står närmare arbetsmarknaden. De här effekterna, de drivs utav subventionerade anställningar. Vår målgrupp har rätt till stora subventioner, och det är också i de anställningar man går ut i extra tjänster, introduktionsjobb och nystartsjobb. Nu kommer jag visa en tabell. Ni ska inte försöka läsa alla siffror. Men jag bara säger att det är det här gula här. Tittar vi på. Här har vi nystartsjobb, introduktionsjobb och extra tjänster. Och det är framför allt på de här stora subventionerna, introduktionsjobb och extra tjänster, som vi får. Och när det är mörkt så är det att det är signifikanta effekter. Sammanlagt så har vi då effekter här på arbete med stöd. Och det är ett rimligt resultat att man går ut i anställning med subvention. Om man matchas till en arbetsgivare och det hela tiden finns ett erbjudande om ett anställningsstöd som arbetsgivaren kan ta emot. Samtidigt så betyder det att det är först på längre tid som vi verkligen kan se om det här kommer ha riktigt stora långsiktiga effekter. Vad händer efter att subventionstiden är slut? Så det är ju fortfarande preliminära resultat. För att kolla lite extra och försöka förstå de här resultaten och hur preliminära de är, så har vi tittat på skillnaden mellan de som vi erbjudit insats och jämförelsegruppen igen på anställningar som är varat i 7 månader. Många anställningssubventioner, de besluten, är på 6 månader. Så vi vill titta, har det varit lite längre? Och då kan vi se att även här så får vi signifikanta effekter. Här tar det lite tid, för i början kan man ju inte ha varit i 7 månader. Ni ser att under 7 månader så ligger det här på noll. Och det är ju en rent mekanisk effekt av att vi säger man måste ju ha varit 7 månader i arbete efter att man har startat här insatsen. Men sen så går den ganska rakt upp. Så det finns tecken på att det här är någorlunda hållbart. Men mer än så kan vi inte säga än. Yes. Nu ska vi se. Och vår tolkning här är att matchning utifrån bra underlag, alltså att vi har haft information till arbetsgivaren och information till den sökande, försökt hitta rätt match, skulle kunna ge mer varaktiga utfall. Och det är också en sorts indikation om att det kanske kommer se bra ut även på längre sikt. Nu kommer det massa text om kostnadseffektivitet. Det är ju för att det är så himla viktigt. Det finns massa sätt att hjälpa folk på och att göra bra saker. Men vi behöver inte alltid välja det som ger allra mest effekt. Om det kan finnas något annat sätt som ger mer effekt per krona. Som är ett bättre sätt att hushålla med våra resurser. Så därför har vi velat titta på kostnadseffektivitet på 2 sätt. Så det ena är om vi tänker på produktion in, produktion ut. Vi har lagt ner arbetsförmedlartid på de här personerna. Och det värdet av den tiden har en viss, kan man så, på ett väldigt torrt nationalekonomiskt sätt säga, har en kostnad. Och på samma sätt så kan man tänka att det extra arbete, den biten av arbetet som de här människorna gör som de inte skulle göra annars och som arbetsgivarna betalar för, det är ju produktion ut. Det är produktion som projektet, verksamheten har genererat.
Och här hittar vi att i nuläget när vi har 2/3 av kostnaden återbetalat, så kostnaderna är då mycket lägre än vad de har sett ut som ur ett samhällsekonomiskt perspektiv. Men det är för tidigt att säga om vi går plus. Man kan också jämföra med befintliga insatser, och det blir väldigt lätt i det här fallet, för att Arbetsförmedlingen upphandlar insatser, och då har vi ju marknadspris. Man säger, vad är vi beredda att betala för de här resultaten? Ja, men det finns ju i avtal. Så då har vi jämfört med vad skulle det kostat om våra fristående aktörer hade kunnat leverera det här resultatet för de här individerna. Så då lägger vi på det resultatet för just de här individerna, och då får vi samma nivå på kostnader som uppnås inom det nya systemet. Kanske att vi får också att den här insatsen är lite billigare, det beror på hur man räknar. Och lägre kostnader än det som hade uppgjorts i det gamla, med det gamla avtalen. Så det verkar vara kostnadseffektivt. De här resultaten, eller det här bidraget, kan vi inte säga att vi kan få till med leverantörerna. Det testar vi ju. Det är ju någonting som vi utvecklar. Vi kan få till det med den här metoden. Så sammantaget har det gått bra för projektet. Vi har jobbat med många deltagare som befinner sig långt från arbetsmarknaden. De uttrycker att de önskar få stöd för att kunna komma ut på arbetsmarknaden. De tackar ju ja i väldigt hög grad när vi frågar om de vill vara med. Och de lyckas också bli anställda inom en relativt kort tid. Kommer ni ihåg att våra resultat var på 44%. Och det ökade resultatet, de extra personerna som är ute i arbete, de extra arbeten som genererats, de verkar få oss till en marknadsmässig kostnad. Tack. Tusen tack. Vi har ju väldigt ont om tid, och egentligen finns det ju 1000 frågor att ställa. Men jag får tyvärr tacka dig här, och sen tänka att ni här ute får ställa frågorna sen efteråt. För vi måste skynda vidare, men en stor applåd för Peter Ornstein.